Vad går du igång på? Vad gillar du att en tjej gör eller? Ja, men du kan inte sitta här och säga. Han gillar... Ja, men titta! Nej, okej. Han gillar att du är en bebis. Det tror jag. Ja, kan jag säga det? Jag har barn på dag. Också problematiskt. Jag gillar att du är riktigt, att du är låtsas att du är 80 år gammal. Ja, det är bra. Gamla, gamla, riktigt gamla människor går igång på. Åh, vill du vara min son? Ja, varför inte då? Jag gillar när min son pratar riktigt snuskigt till mig. Han pratar snuskigt till mig. Så blir mormor kåt. Ja, din gamla slina. Ja, men fan vad gammal du är. Kalla mig slina en gång till. Nej, men fan är du gammal. Berätta för mig vad du skulle göra med mig. Ja, det vet jag inte riktigt vad du ska göra. Men du är gammal. Jag vill höra vad du skulle göra med om jag låg i sängen så här. Nej, men det vet jag inte vad du behöver göra. Men du är gammal. Och nu går jag igång på det uppenbarligen. 30 dollar. Ja, 30 dollar. Ja, vad fint. Men skulle jag i lilla mitt tänka ut löständerna. Ja, ta ut de där jävla löständerna nu. Ja, sexigt.